Bruce. No. Bruce, no. Bruce. When you think about the Joe Biden you saw in the debate, ask yourself a question. Do you think the guy who was defeated by the stairs, got taken down by his bike, lost a fight with his jacket, and regularly gets lost, makes it 4 more years in the White House? And you know who's waiting behind him, right? Vote Joe Biden today, hit Kamala Harris tomorrow. I'm Donald Trump, and I approve this message. Them. He said he's the only president in a while who didn't have any troops dying anywhere in the world. Troops have, of course, died on his watch. He said he's put in a $15 per shot cap on insulin and Medicare. It's a $35 a month cap. He said it's a $200 cap on overall drug spending in Medicare. It's $2,000 a year. He said the border now has fewer crossings than when Trump was in office. That's generally not true. He said, or at least strongly suggested, unemployment was at 15% when he took office. It was actually 6.4. He said Trump wants to get rid of Social Security. Trump doesn't. He said billionaires pay 8.2% in taxes. It's much higher. He said Trump told Americans to inject bleach amid COVID. We know Trump made foolish comments about scientists studying disinfectant injection, but didn't frame it as advice to people. And Biden said the Border Patrol endorsed him. No, its union supported the border bill he supported, never endorsed him himself. Var du vaken i natt? Nej, det var jag inte. Det var faktiskt jag. Jag tänkte jag skulle lyssna via Rumble, men det låg nere. Ja. Så jag var tvungen att gå in på CNN och det var lite motstånd, men det fick väl gå då. Jag har sett lite klipp och jag tyckte det räckte. Så. Han har en sövande röst, Biden. Det Jag tycker det är kul när CNN ska faktchecka honom efter debatten. Och det var inte bara dem, för han sa ju att borderpatrullerna hade stöttat honom och de var också rätt så snabba där och talade om att nej du, det kan du glömma. Fucked up checked. Men han hade förberett sig väl. Ja, det är bra. Men det kan inte hjälpa det heller. Nej, men han var ju faktiskt vaken ändå. Ja. Preparation at Camp David. More than that. And they know the rules. It was more than a week. Okay, so more than a week. They know the rules. He practices with the mics. He knows every one of these questions is coming. And yet he couldn't fill the time. Now, I just want to, let's see what the White House is saying. Sources close to the White House are saying he had a cold, wasn't feeling well. I mean, as you would expect, that came out early on in the debate. But what accounts for someone with so much experience doing so much preparation and this being the outcome? Honestly, I think the question answers itself. He wasn't capable of doing any better than he did. Lite mer måste han ju vara i varje fall. Dubbelt upp skulle man kunna säga. Ja, eller så kan man se det som så att nu har vi bevis för att han inte twittrar själv. Nej, för det gjorde han 23 gånger under debatten så twittrade han lite. Men det jag tycker är 2 stycken människor som fightas mot varann för att ta världsledande post. Det var jävligt låg nivå då. Ja, de tjatade ju om vem som var bäst i golf och såna här saker. Men alltså, det sov jag till, det hörde inte jag. Men det jag hörde när han sa att flickorna som varit våldtagna har varit bland annat av systrarna. Ja. Så han var ju helt jävla väck. Alltså det är ju parodi. Ja. Någon har skrivit manus till det här och den har nog haft lite roligt. Ja, det händer mycket saker. Ja, Assange har gått och blivit fri. Ja. Ja, det är ju bra för honom. Ja, han får vara glad för det, så många som ville ha ihjäl honom. Ja, han ligger högt på listorna. Hillary Clinton ville skilja en drönare på honom. Ta ut dem på det sättet. Ja. Och Mike Pompeo, han tyckte att de skulle ta och förgifta honom. Ja, de har väl lite resurser att välja mellan. Men Mike Pence tycker nog mest i största allmänhet bara att han ska ruttna bort i fängelse. Jaha. Ja, El Salvadors president var ju och pratade med Tucker Carlson. Många tror att de här MS-13 gjorde hitjobbet på Seth Rich. Och det var ju han som man fick all sin information ifrån. Eller väldigt mycket i alla fall. Och att det kanske är läge att vara lite rädd om Assange. Ja. Ja,
Han är nog skyddad förhoppningsvis. Förhoppningsvis. För det verkar så att allting är ju väldigt planerat. Ja, Ja, för här sitter han på planet och där ska han tydligen mellanlanda i Bangkok. Men vilken tur att han fick fönsterbord. För ser du vad solbränd och fin han är? Ja, visst. Absolut. För att, var det 6 år sedan, 2018 var det väl som den här Q-posten kom ut. Ett plan som landade på en landningsbana och sen flygfotobild över Bangkok. Hopp, hopp, hopp. Hopp, hopp. Ja, där de kollade upp då så att det är verkligen Bangkok som är på den bilden. Men om det här stämmer, att som en annan tweeta, att han var aldrig i fängelse. När han var utdragen från Ecuadors ambassad så var det High State som gjorde det. Ja, och så har de tagit hand om han i alla år, så han har inte suttit i det där fängelset. Dens teori. Och då är det ju skitenkelt, för då kunde de ju beställa biljetten på det där flygplanet i god tid, så det är ju inte konstigt om Q-posten stämmer. Nej, du vet. Och sen ska han vara tyst också. Han får inte säga något mer. De ska ju förstöra alla dokumenten från Wikileaks där. Fast jag tror att alla har de dokumenten ändå, så det är ju... Jag tänkte ju säga, vilka då? Är det originalen eller kopiorna de pratar om? Det kan man fråga sig. Ja. Ja, efter mycket om och men i varje fall så har han tydligen landat i Canberra i Australien nu, så att vi får se vad som händer. Sen det som är intressant i det hela intervjun här som var i veckan, eller intervju var föreläsning var det väl? Jag vet inte vad du pratar om. Ja, tacker jag. Han sågade Down Under med roten. Ja, och var är han då? Jo, i Australien. Ja. Så vad blir det av det? Ska de ha en dejt kanske? Ja, vem vet. Ja, det verkar vara väldigt väl sammansvetsat alltihopa. Bolivien var det lite sammansvetsat också. Där försöktes det på en militärkupp. Vad kan det bero på då? Ja, det var väl någon inföding som var arg. Nej, jag tror inte det. Nej, Bolivia hade ju gjort upp med att sälja litium till Ryssland för 450 miljoner dollar, ja. Och de har alltså jättemycket litium där. Och så har de sagt att de vill gå med i BRICS också. Nej, men det skulle det spela någon roll? Jag vet inte. Och sen så vill de avsluta diplomatiska förbindelser med Israel. Och det går ju inte för sig heller. Nej, då är man väl antisemit också. Ja, störtas. Nej, men vad skönt att inte det gick bra. American country which has had its government overthrown by the CIA since 1947. Costa Rica in 1948. Guatemala, 1954, El Salvador, 1979, Nicaragua, 1981, Panama, 1989, Paraguay, 1954, Brazil, 1964, Peru, 1968, Chile, 1973, Uruguay, 1973, Argentina, 1976, and Venezuela in 2002. Ja du, och ändå är det Putin som är den som är besvärlig och krigshetsare. Där har vi Putin, ja. Ja, det har vi. Han pratar han med Lukasjenko, tror jag han heter, från Vitryssland. De vill också gå med i BRICS. Ja. Och sen har vi Serbien som tycker att de ska vara med där. Jag bara tvungen att googla lite på Serbien och det här med EU och såna här saker, för de är inte med i EU. De ansökte om att få vara med 2012, men var fortfarande inte kommit med. Och omkring 2017-2018 verkar det som de hade gett upp tanken. Eller fått ett besök som gjorde att de insåg att de behöver inte. Nej. Så kan det vara. Så kan det också vara. Ja. Guldbackad valuta i BRICS. Eventuellt. Är det något man kommer att lansera på 2024 års möte? Tror ni de har det mötet? Jag vet inte. Och så tycker Lavrov att de ska rädda länderna från den västerländska överhögheten och koloniseringen som de har hållit på med. Tror de kan komma och rädda oss också? Ja, det tror jag. Det är nog bara att vi ber snart. Vi ber snart. Jag ska sätta upp vita flaggan här sen så. Ja, alltså vi följer ju en kanadensisk familj som har flyttat från Kanada till Ryssland. För i Ryssland kan man både äta sig mätt och spara en krona eller två, fast det är inte rubel då. Är man beredd att jobba för så... Ja, men det gjorde han ju i Kanada också. Det fick han inget kvar. Nej. De är bönder alltså. Ja, de är bönder. Så jag tror inte att Ryssland är av allt ondo liksom så. Nej. Det är bara annorlunda.
Sen så var det brand på Finansdepartementet i Köpenhamn. Ja, men det tog de kontroll på eftermiddagen. Men, ja, De sa de sedlar där som brinner bra då, eller? Det var i taket det hade brunnit, tror jag. Jag bara skojar lite. Ja, det var rolig. Jätterolig. Nej, men alltså, den ligger ett stenkast från börsen som senaste brann i Köpenhamn då. Okej. Det ser man. Ja, så någonting är det med bränder och så. Och nu är vi fortfarande i Danmark. Ja. Där ska de få betala 100 euro, bönderna alltså, per ko i koldioxidskatt. Och de har inte fattat det här. Nej, de har inte förstått någonting. Nej. Att idisslarna är faktiskt väldigt bra för klimatet, för de stampar runt så binder de koldioxid. Ja. Så de kan ju få läsa den studien då. Ja, det har de nog gjort, men de tjänar väl inga pengar på den. Nej, jag skulle kunna tänka mig att de kommer nog få böta rätt så rejält till sina bönder, danskarna. Får vi hoppas. Sen, hon jobbar sig igenom nu så att hon får sitta en mandatperiod till von der Leyen. Vi sa ju det förra veckan att hon ger sig ju liksom inte. Hon ska bara vara där. Så är det med diktatorer. Kära du. Ja, och sen har vi den där från Estland, Kaja Kallas, som ska ta hand om utrikesrelationerna. Ja, men det verkar ju vara hennes grej. Hon som ska stycka upp Ryssland i små bitar om hon får som hon vill. Vi får hoppas hon inte får som hon vill. Nej. Det är... Ja. Euronews beskrev processen som ett kohandelsspel för att säkerställa en politisk, geografisk och könsmässig balans. Det lät inte som om de var så jättepositiva till de här personerna. Det kan de bli beskattade för. Det kan bli koldioxidskatt på ett sånt uttalande. Absolut. She opens it and she breaks it in half. It gets very tough and doesn't really break. And when it pulls, it's like it's glue. Like, it's not even breaking, like, at all. Like, and I know you guys can't feel the texture, Avi, right? Because it's a video. But, like, it literally feels fake. Those of people posting rubbery watermelon. I can't believe I got one. I got a rubbery watermelon. The texture is so weird, like. But there's a clanking, and it sounds like something's stuck. So I go in the drain, and there's a blueberry that's not breaking apart. It's not doing anything. It's what's making the noise. And I pick it up, and why is there a rubber blueberry in my toddler's snack? This came from the carton of blueberries. My husband cut it in half. I really don't know if you can see it that well. Glistening, it's silicone. It's a silicone blueberry. Ja, Bill Gates har varit i farten igen. Det är tydligen så de kommer fram till nu, med att det är det här appeal som de har på frukterna. Ja, gemensam nämnare. Ja. Ska ni till Limhamn och Lidl så köp inte gurkan ifall det är appeal-inspirerat. Nej, men det här är ju vidrigt. Ja, det är det verkligen. Det kan inte vara nyttigt någonstans. Vet du vad jag tycker? Nej. Jag tycker att Bill Gates hör hemma i fängelse. Ja. Welcome to Cognify, a facility designed to treat criminals like patients. Instead of spending years in an actual prison cell, prisoners could finish their sentence here in just a few minutes. Cognify could someday create and implant artificial memories directly into the prisoner's brain. These complex, vivid, and lifelike memories are created in real time using AI-generated content. Depending on the seriousness of the subject's crime and their sentence, the memories could be tailored to the rehabilitation needs of each subject. The artificial memories implanted by Cognify would be seamlessly incorporated into the existing neural networks of the brain, preventing cognitive dissonance and ensuring the subject experiences the memories as if they were real. The Cognify concept offers a new approach to criminal rehabilitation. Ja du, jag förstod nog inte riktigt. Ska de sätta in ett chip i hjärnan på en så man tror att man har suttit i fängelse och sen att man tänker rätt? Ja, programmera dem på något sätt i varje fall, tror jag det går ut på. Ja, så man tänker rätt. Ja. Gör om, gör rätt och tänk rätt, vet du. Ja, det måste man. Ja du. Sen kan man ju faktiskt få syntetiskt kaffe om man har lite otur. Men det som bjuder på det, är det samma gubbe där mot det är nog det. Det är non-appeal. Ja. Det här var lite gulligt.
Yin och yang-fotoner. Ja. Och de har använt en teknik som är den första i sitt slag. Det här är väl något de lärde sig på 40-talet eller så jag tror inte på det riktigt. Men det är lite häftigt. Bifonitisk digital holografi. Ja, inte vet jag vad man kan ha för nytta av framtida kvantmätningar, men det kan man säkert ha någon. Nej, det var lite läckert i varje fall. Och nästa här är ju ännu mer svårt att känna någon... Ja, det var inte så läckert. Nej, färgerna är fina, men det stannar väl där. Ja, de gör alltså, tillverkar små minihjärnor. Och jag vet inte tusan vad man ska säga. Miniatyrhjärnor odlade i laboratorium från stamceller med traditionella elektroniska kretsar. Och så ska de här användas till att driva datorer. Och det går skitbra. Ja, det går skitbra. Och sen så får de positiv förstärkning och så får de positivt straff. Och alla som har tränat något form av däggdjur vet att det är precis så man inte gör. Om man vill vara vänlig mot... Ja, men de vill inte vara vänliga mot de här små hjärnorna, inte. Nej, det här tycker jag är lite... alltså ska få, vad är det, dopamin som positivt straff? Nej, men som förstärkning. Som förstärkning. Ja. Förslavar minihjärnor för att utföra uppgifter. Ja, det är så äckligt. De får taskiga elstötar om de gör fel. Ja. Trevligt. Jag tycker att de här forskarna kunde vi sätta med ett litet elhalsband. Nu skulle jag vilja kunna klippa in den här norska där de har satt elhalsband på fotbollsspelarna och när de gör en dålig passning så skickar de på lite el. Nej, vi gör något roligare nu. The earth is standing prepared. I shall take it, for the summer shall bring forth much in the temperatures. Strange July, strange July. Hypnotic November. Cliff High's worrying prediction for mid-July? If you don't know, Cliff High studies emotional language released throughout the world and finds that this can be used to predict events before they happen. Recently, he's been cautioning of an extreme tension release for mid-July. We wanted to see what exactly that would be and what we should look out for. So we decided to remote view it, and what we got back was unexpected. Here's a clip from our full session. So the motion itself is aerial, arcing, above ground movement, which is fast, linear, cubular. It feels like a missile. It's moving fast at hypersonic speed and it's remote piloted. The structure itself feels grey. It feels like it's destroyed and deaths are involved in it. It's an important structure, which then gave me this kind of visual, which probably goes with that, missile hitting a structure kind of thing. So huge big black cloud in the sky. And I didn't quite get it in this one, so I tried to do it again here, but essentially a silhouette of a city here with this really long, big, massive trading black cloud in the sky. If you want to know fully what to expect for mid-July, then try out our memberships in our bio. Intressant där, juli. Kommer att bli en spännande månad. Ja. Till skillnad från? Ja, till skillnad från vad. Jag lyssnade på henne också, Juni Patri. Ja, jag kan inte uttala det. Hon håller ju på med astrologi. Hon pratar också om juli. Och först så säger hon den 11. Jag vet inte om det är sant eller hur jag fick ihop det, men att Trump ska upp under rättegång den 11 och det var ingen bra dag för honom. Och sen så börjar det den 15. Och då är det stora grejer som händer. Jättestora. Och så 16, 17 och framåt också. Och så framåt den 20 är det också något stort som ska hända enligt hennes astrologi då. Och sen pratar hon också om jordbävningar i Kalifornien. Jaha. Ja, så vi får väl se vad som händer. Det ska ju vara mycket på gång. Och sen har vi Tyskland helt plötsligt. Ja, tycker du rätt så får du bli medborgare. Ja, det gäller att tycka rätt, verkligen. Man måste hylla Israel för att få rätt att bo i Tyskland. De måste till och med gå ut och säga att de stödjer Israel, annars är det kört. De har lagt till nya testfrågor. Så att de kollar upp folk som söker medborgarskap. Testfrågor. Du vet ett land där man måste tänka rätt. Ja. Då är det fan inte bussigt. Nej, det är inte. Då är det helt förtvivlat säkert att det inte är demokrati. Ja. Och Farage har ju sina åsikter. Han tycker att judarna i USA har alldeles för mycket att säga till om. Och vi kan väl besöka kongressen för att se om han har rätt eller hur det kan vara. Om han har rätt. Om han har fått fel eller vad han har fått det ifrån kan man säga. Ja. And I won't forget the men who died, who gave that right to
From the lakes of Minnesota to the hills of Tennessee, across the plains of Texas, from sea to shining sea, from Detroit down to Houston and New York to Bell. Ja, det var nästan ingen som stod upp för Israel där. Nej, de hyllade USA allihopa. Ja. De jobbar för sitt land. Skitstövlar. Jag tror det ligger lite i det han säger, Farage. Ja, bra går det för han också. Ja, det gör det också. Och det tycks det gå bra för Azov-bataljonen också. Nazisterna, för nu får de vapen från USA. De har godkänt vapensystem till Azov-bataljonen. Jaha. Ja, det står där, låt mig vara tydlig. Skulle det inte avnazifieras? Nej, jag vet inte. Jag tror inte det är de som står för det. Nej, kanske inte är det. Nej. Ja. Och de här har ju hållit på, speciellt i Donbass, ända sedan 2014 när de startade, eller bildades. Och gjort massa krigsbrott i Donbassregionen, beskjutit bostadsområden och våldtäkt, rån, terrorism. Ja, det är både det ena och det andra. Vi kan väl kolla här vad Poroshenko, som USA satte till som president 2014, sa om Donbass. Тому що у нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків. У них вони будуть сидіти в підвалах. Бо вони нічого не вміють робити. І так, і саме так ми виграємо цю війну. Alltså, de som säger att Putin är krigsmånglare och har onda ögon och så här, de behövde se den där filmsnutten. Jo. Men det är inget som visar med, det vet du. Nej, de gör ju inte det. Nej. Ja, och nu visar det sig tydligen att amerikanska styrkor samarbetat med ökända Azov-brigaden ett bra tag. I mars förra året så fick befälhavaren ett intyg. Han fick ett certifikat. Ja, minsann. För att de hade slutfört en utbildning av vilka var det som hade hörde det? US Special Operations Command Europe. Ja. Det är det. Ja. Daterat december 2023. Ja. De har gått kursen. Frågan är var har de gjort det? Har de varit i Sverige och gått kursen? Det vet vi inte. Det framkommer inte. Det här är ju bara propaganda och skitsnack. För det här stod ju faktiskt i rysk media. Ja, det är sant. Ja, så det kan vi inte tro på. Men jag förstår fortfarande inte, hur kan USA terrorklassa nordisk motståndsrörelse och samtidigt göra affärer med nazistiska rörelser? Det kan man undra. Jag undrar. Det är det vi gör hela tiden. Vi undrar väldigt mycket. Ja, och jag tänker inte rätt, det förstår jag. Men jag tänker fritt. Ja. Och det är helt legalt. Japp. Och sen har det varit lite beskjutningar i Ryssland där i Dagestan. 2 kyrkor och en synagoga har de attackerat. Och det var visst en polis står där, men det var visst en präst som dog också, och så var det visst någon barn också. Det ändrar sig lite, det är väl många skadade som de inte vet om de ska överleva eller inte. Alltså det här är så vidrigt. Och i krig på Krimön där de hade semester, jag ville inte ta med bilderna. Jag hade lite filmer därifrån när det hände, men jag tar inte med dem. Nej, fantasin kan få räcka. Ja. Så de anföll då med attackmissiler som inte är ukrainska. USA-tillverkade attack-MS-missiler. Och sådana handlingar kommer inte att bli obesvarade, säger Lavrov. Och Putin säger att vi vet exakt vilka som låg bakom den ukrainska attacken på Krim. Och det var inte Ukraina. Ja du, och NATO-baser har ju funnits ett bra tag i Ukraina tydligen. Det är ingenting som Rapport och Aktuellt vidarebefordrar information om. Men det är samma gubbe här, Poroshenko, som pratar om det. Nachrichten für einige der deutschen Politiker. Europa ist bereits im Krieg. Russische Cruise Missiles attackieren das NATO-Übungszentrum angegriffen. Das habe ich errichtet. Das ist nur 20 Kilometer von der Grenze entfernt. Und Putin... Ja,
För bara en vecka sedan sa Putin att västvärlden kommer att lägga skulden på Zelensky och ersätta honom med någon annan. Och nu säger Zelensky, vi har inte för mycket tid. Nej, det har vi inte. Och så har de slut på folk också, säger han. Nämen? Jo, det som vi har så många döda och skadade. Helt plötsligt Helt plötsligt fick de det. Men kära någon, de som vann nästan förra veckan. Ja. Ja. Nu ska Ungern ta över det där ordförandeskapet i EU. Det som Kristersson hade för ett tag sedan. Ja, det var något år sedan nu. Ja. Och då har han träffat Olaf Scholz och de ska tillsammans göra Europa stort igen. Jag tyckte det var en jättekonstig kombo. Jag känns inte som de är på samma sida överhuvudtaget. Nej, det trodde man inte. Man kan undra. Men i den här såpoperan kan det väl... Det är väl som i Dallas, det vränger fram och tillbaka. Du vet, Cliff Barnes, han bytte ju sida fort som ögat. Det här är lite gamla nyheter. Ja, blir det är lite som gamla, nya. ja verkligen. Nej, men det är från 2017 visserligen. Men jo visst, det är högaktuellt. men de erkänner i varje fall då 2017 att fluor var skadligt för hjärnan. Och vad hittar de på att göra i USA då, man tror? The CDC considers fluoride in your drinking water so beneficial to your health that they have a 2030 goal of increasing the amount of fluoride that the government puts in your drinking water to cover 77% of the US population. We just love trusting the government with our health, don't we? Now, there's a county in North Carolina that is actually going against the CDC's plan. They have just voted to eradicate government-added fluoride from their county. This is in the Charlotte suburbs. County leaders voting tonight to remove fluoride from the tap water. There are no benefits to ingesting it. And if you want to use fluoride, by all means, go out and buy a tube of fluoride toothpaste. Ja, det där trodde jag var överstökat nu, men det kanske det inte är. Det kanske inte var ett självmord. Varför skulle hon då intervjua eller fråga diverse folk? Ja, det kan man undra. Ja, det kan man verkligen undra. Fast vi undrar väl det redan när det var solklart. Ja. De här undrar också. Det kan man förbanna med göra. Havet frös i Argentina. Ja, och de undrar då, det står lite här, men de som skrev det här, de undrar liksom, vad håller de på med i Antarktis egentligen? Ja, men det kan man ju undra vad de gör. Ja. För alltså det är ju väldigt mycket som är väldigt konstigt. Ja, väldigt konstiga stormar också. Som bryter av vindkraftverken. Jag trodde det var bra för vindkraftverken när det blåste mycket, men ack vad vi bedrog oss. Jag tror inte dieselkraftverket i vindkraftverket hinner med. Nej, kan det vara så? Kan det vara så? Oj. Ja. Vem ska städa det där kan man undra. Ja, det är ganska fascinerande faktiskt. Ja, det får man väl kanske lov att säga. Sen hade vi en liten köpost igen. De håller på att spåra ur tåg igen. Ja. Och det var en sån där Delta. 27 juni. Alltså 6 år på den också. 6 år på den också. De skriver om chatter, så vi försöker översätta lite grann. Vad kom vi fram till? Det kunde vara allt möjligt, men det kan också vara vind. Ja, och det stämmer ju bra med förra där. Ja. Och tåg och bussar, så ska man vara uppmärksam eller försiktig. Vaksam. Men varför ska de hela tiden hålla på att spåra ur tåg? Ja, det kan man undra. Ja, verkligen. Och sen så, vi pratar inte. Det var en kille och hans mamma tror jag som pratade från Idaho om att de inte fick vattna. Nu är det lite information om att pengar som har skickats till Ukraina, de använder man för koboltbrytning i Idaho. Det är många kongressmedlemmar som äger aktier i den koboltgruvan. Och brytning av kobolt kräver mycket vatten. Den kommer att vara igång 24 timmar om dygnet och använda massor med vatten. Så landet styrs av korrupta politiker som hatar dig, skriver den som har skrivit det här. Japp. Och så har han tagit fram popcornsburken också. Men det var i alla fall lite positiva nyheter för de här bönderna nu. Ja. Big win for Idaho this week, guys. So earlier this morning, I received a phone call from a good friend of mine who works up the Idaho state legislation telling me that they were bombarded with phone calls from furious people about the Idaho water shutoff. Now, this is a true testament to show you guys that we do have power, we do have a voice, and if we stick together, we can change things. They're going to allow the Idaho farmers to water out the rest of this year, but next year, guys, we got a big fight coming because they're going to be trying the same thing. So thank you to everyone who called. God bless you guys. And stay true, buy American, and buy local.
named Sweden. Now, you're probably saying to yourself right now, no way. Sweden is definitely real. Gosh dang it, that's not funny. But please, allow me to explain. During World War II, the British were looking for any and every advantage they could gain over the Germans by inventing an entire country near the northern flank of Germany. Britain figured they could further divert German troops and resources away from Western Europe. The British were very cunning in their approach to inventing Sweden. They chose the name Sweden as a play on Eden, better known as the Garden of Eden from the Bible. This biblical land was said to have been a heavily guarded paradise that man can no longer enter, and this essentially set the framework for the British as they began writing Sweden's law. In their writings, they made fantastical claims, such as it was a land of immense beauty, it had a functioning healthcare system, and had the happiest population on Earth. Things we know to be impossible. They even added that most of the population had blonde hair and blue eyes to really capture the imagination of the Third Reich. To sell the invention of Sweden to Hitler and the Third Reich, the British sent their vast network of spies and double agents into Germany and around the globe to gaslight foreign intellectuals and academic institutions that Sweden had always existed. And it worked. As early as 1940, the Germans began diverting military, diplomatic and economic resources to attempt to establish relations with and control a country that didn't even exist. In fact, the invention of Sweden works so well that many people still think Sweden is real, even to this day. In many political and socio-economic aspects, the country is considered to be a gold standard, despite being completely fabricated in the basement of the SIS building in London during the Blitz. Ja, det kan man väl undra. Ja. Ingenting här. Ingenting där. Är det för att när ryssen sen ska skjuta på så är det bara vatten, då skjuter de inte? Kanon, bra. Ja, så kan det vara. Ja. Du vet när du kör A-traktor, ja, då ska det du gör hålla... jag inte så ofta. Men... Nej, inte jag heller. Då ska du hålla hastigheten. Ja, han kommer i 103 km i timmen. Oj. Alltså det här är så... Jag tycker inte om de där A-traktorerna. De är så törliga. Om det är dubbelfilig väg går det väl an, men annars är det bedrövligt. Och i 103 kanske man inte ska köra när man är 15. Kanske tyckte att det var jobbigt att folk kom i fatten hela tiden och tutade på en. Ja, så kan det vara. Vinpaket och skaldjursbuffé. Ja, vi fick den här lilla tipset skickat till oss. Flygflottiljens miljonnota. Ja, det är klart, men de måste ju unna sig. De ska unna sig, förstår vi. De ska ut i kriget här snart. Ja, visst. Så då måste de ha gått i magen innan så att de klarar av att bekämpa. Han förklarar varför det är viktigt med representation. Du ska skjuta dem, du ska inte umgås med dem. Ja, sen gäller det att tänka rätt. Ja, och man ska inte tänka fritt. Nej, det gjorde inte Ellen Juntti. Nej. Hon som röstade nej till juridisk könsbyte med 16-åringar. Och ändå tycker jag att hon röstar rätt. Ja, det tycker vi, ja. Men det tyckte inte sekten. Du vet hur man vänder sig så har man rumpan bak. Ja. Så är det. Så är det. Ja. Har vi passat på att öppna upp för gårdsförsäljning. Om man besöker en vingård eller ett mikrobryggeri så borde man ju även i Sverige kunna tillåtas köpa med sig några flaskor hem. Ingen regering före oss kunde enas om den saken, men det kunde vi. För en bra regering klarar både stort och smått, och med oss blir friheten alltid lite större. Men alltså jag blir stum. Ja. Är gubbfan dum i huvudet? Ja, han ger oss friheten. Han är så vänlig så han ger oss friheten. Hade du en spypåse? Nej, jag har inte det, men jag har en papperskorg där borta. Ja, det får bli bra. Alltså det här är så vidrigt. Han är ju inte klok, den där karln. Nej. Oj. Ja. Men det är skönt att han fokuserar på viktiga saker. Absolut. Det känns tryggt. Ja. Och här har vi en till. Ja. Hon ska göra svenskan till huvudspråk i skolan, Magdalena Andersson. Ja.
Vad fan? Pratar vi inte svenska redan? Nej, tydligen inte. Men vi sitter ju ute på bondvision och i våra lilla bubbla och vet inte så mycket. Nej, hon är 08. Ja, där. Eller där det är häftigt att betala skatt. Ja, eller nere i Malmö kanske hon är. Jag vet inte. Ja, nu är hon väl någon annanstans. Ja. Gitsmo. Nej, det dröjer nog inte. Ja, det. Ja. Northvolt. Ja, följetången. Det blir som en dålig repris. Ja, det gör det. BMW river order på 22 miljarder. Ja, vem fan vill köpa elbil? Ja, det vet jag inte. Då behövs de ju inte batterierna. Mm. Och sen olyckshändelserna. Ja. Ingenting tyder på koppling till arbetsplatsen. Nej, men sen kan det vara koppling till någonting annat då. Vad skulle det kunna vara? De giftfria sprutorna? Ja. Safe and effective, vet du. Ja. Det kan ju vara så faktiskt. Det kan ju vara så. Mm. Ja. Eller så kan man få i sig något på Northvolt. Ja. Kan ju vara så också. Kan ju vara. De har lite delade budskap här. Säger du det? Ja. Det känns inte som en rak linje. Nej. Men de är jagade i alla fall. Ja, kronofogden. 228 fall på 17 månader. Är det för Northvolt det? Ja. De har legat i. Det får man nog lov att säga. Ja. Våg av investeringar som sköljer över Sverige nu med batterifabriker i norr men också i Västsverige. Fossilfri stålproduktion, grön gruvverksamhet. Det är helt fantastiskt. Det hade inte sett ut så här om inte Miljöpartiet hade funnits i Sveriges riksdag och i Sveriges regering och drivit på. Va? Ja, nu blir vi stumma igen. När våra politiker pratar blir vi stumma. Men jag tror så hon har hört lite dåligt. Ja. Batterifabrik. Ja. Hon trodde väl någon BH-tillverkare eller någonting. Tack Miljöpartiet. Du, han ordföranden i Northvolt i alla fall. Han har varit sjukskriven i månader. Ja, det ser man. Tror vad det beror på. Och nu säger han att han inte vill komma tillbaka. Men, tror vad det beror på. Är han lite utkörd, utbränd. Alltså batterierna om de tar eld ungefär. Han kanske är stjärtbränd. Ja. Det är fort gjort att bli. Ja. Nu ska de inte få titta på SVT och Sveriges Radio i Ryssland. Nej, men det gör vi ju inte här i Sverige heller. Så varför skulle de plåga ryssarna med det? Det kan man lugnt fråga sig. Och så tycker de att det är sorgligt nu, säger Hanna Stjärne, att de inte ska få titta på fri journalistik och fri information i Ryssland. Det är sorgligt, tycker hon. Ja, men inte fan kan de väl mena att SVT och SR är fri och oberoende? Är det klart att de tycker? Nej. Hon är ju chef. Ja. Tänkte inte på det. Nej. Och Mohammed Berok, han har också lite åsikter om det. Han tycker det är så helt oacceptabelt att stoppa fria oberoende utländska medier. Ja, för att komma in i sådant som diktaturer sysslar. Det är sånt som diktaturer sysslar med. Är det en diktatur vi lever i alltså? Ja, för att det är ju, visst det går att titta på rysk media och läsa, men det är ju inte så att de direkt säger hur man ska göra. Nej då, det gör de inte. Men vill man så kan man. Så ryktet av att det skulle vara avstängt är lite betydligt överdrivet. Men man får väl välja vilken webbläsare och vilka adresser man använder kanske. Men nej, jag tycker det är ett smart drag. Ja, det tycker jag. Men vad fan ska de titta på den där skiten för? Ja, vi vill ju inte ha det. Vi som betalar för det. Ja. Ensidiga och ängsliga i sin USA-bevakning. Ja, det menar journalisten Malin Ekman som varit Svenska Dagbladets USA-korrespondent sedan 2019. Och hon meddelade igår att hon säger upp sig i protest. Jag kunde inte längre utföra mitt arbete som det var tänkt. Så jag var tvungen att fatta det beslutet. Nu anklagar hon sin tidigare arbetsgivare liksom svenska medier överlag för att vara ensidiga och ängsliga. Rapporteringen om USA tycker hon införlivas i ett färdigt narrativ om Donald Trump som demokratins fiende och menar att uppgifter som riskerar att gynna vad som bedöms vara fel sida väljs bort. Alltså jag får ju känslan, har man inte först nu insett det, då har man jävligt svårt att fatta. Man kan undra.
som journalist borde man ju vara kritiskt tänkande och ifrågasätta liksom allt. Hela tiden, Ja. absolut. Så det här tycker jag låter jättekonstigt. Men det är ju jätteskönt för henne att hon har kommit till sans. Men vet du om att vi firar 2-årsjubileum om några veckor? Nej. Och då har vi som inte är journalister någonstans, fast det märks ju inte, vi är ju så proffsiga och så, men då har vi ifrågasatt öppet i 2 år och före det ännu mer. Ja. Så jag tycker hon har inte gjort något bra jobb inte. Nej, vi ifrågasätter allt. Åt alla håll och kanter, både höger och vänster och fram och ner och upp och det är tillbaka. för fan ingen som är som det är sagt. Nej, och nu ska vi se en tysk journalist som också har ifrågasatt lite grann vad han har att säga. Well, I've been a journalist for about 25 years, and I was educated to lie, to betray, and not to tell the truth to the public. But seeing right now, within the last months, how far how the German and American media tries to bring war to the people in Europe, to bring war to Russia. This is a point of no return, and I'm going to stand up and say it is not right what I have done in the past to manipulate people, to make propaganda against Russia, and it is not right what my colleagues do and have done in the past, because they are bribed to betray the people, not only in Germany, all over Europe. Ja, han hade fått lärt sig att ljuga. Han var ju journalist. Ja, men han säger det rakt ut också. Ja. Det tycker jag är ganska bra. Men han har väl bytt sida, som det kändes. Han har väl gjort det. Sen har vi någon som heter Mauri Hermundsson. Jag har sett pyttelite i Bäst i test, för det är väl ungefär det jag ser på svensk tv. Och det här är en ganska härlig kille. Han är hur lång som helst, kommer från Island ursprungligen och tänker utanför boxen allt som oftast, och mycket humor. Ja, och han vill vara en fri man. Ja, han vill inte vara med. Räcker det att säga upp sig från Aftonbladet för att bli det, så kör. Ja, jag har aldrig jobbat på Aftonbladet. Nej, inte jag heller. vet inte, men nu när extremvärmen är på inmarsch, så kan det vara bra att säga upp sig från Aftonbladet. Ja. Det är till och med hög sommarvärme. Nej men du, det är väl ingen som vill ha på semestern. Nej, jag har semester. Det är ingen som vill ha, absolut inte. Nej. Du måste lära dig att skydda dig. Mot värmen. Jag vill nog njuta av den. Nej, du ska skydda dig mot den. Jag tycker ju inte om värme egentligen, men jag njuter av att det är varmt. Ja. För då kan jag gå ner i källaren och sätta mig eller lägga mig i badtunnan. Men du vet, värmeböljorna, de brådskar. Det är en ny problematik. Det har aldrig tidigare funnits värmeböljor i historien. Nej, vad konstigt. Och vet du vad? Det finns de som betalar dyra pengar för att åka till Thailand och Grekland och alla möjliga varma ställen. Men det är ju konstigt. Har de varnat dem ordentligt nu? Ja, det hoppas jag att de har gjort. Ja. Och för att man får akta sig, vet du. För de här klimatet, vet du. Det kan påverka hjärt- och kärlhälsa. Nej. Jo. Men du är inte sann. Det har ingenting med våra matvanor att göra. Nej. Men du vet hur det kommer sig att människan hjärna krympa. Människorna har krympt. Tänk, det kan man nästan ana. Det är inget, de använder det inte. Kan det vara så jäkligt? Ja, så kan det vara. Men det är skillnad med Luleå. Ja, där är det värre. Där är det rejält. Där är det värre. Där smälter in snön. Nej, lägger man 1,2 miljoner kubik i en hög, så kan det ju vara så att det tar en stund. Ja. Ja, de kan åka skidor i år i alla fall på sommaren då. Ja, det är bra. Okej, nu vill de klassa Stonehenge som hotat. Ja, Stonehenge är hotat. Ja. Vem är det som hotar det? Ja, det är väl de där klimataktivisterna då som sprayar. De som målar orange? Ja, det kan vara. Men jag tror inte att det är det, så du. Tror du inte det? Nej, jag tror att det är fittmuseet. Eller jag menar Vaginamuseet som hotar. Tror du det? Ja, det tror jag. Jaha. Ja, det ska vara mer murror på väggen. Det här är så jävla... Du hittar så konstiga saker. Ja, det gick så fort nu så är han inte med riktigt. Nej. Ja, du hittar verkligen konstiga saker. Ja, och det här är jättekonstigt. Ja. Ja, det läste jag i morse. Ja, man blir förvånad. En positiv kommentar i svensk media om Trump. Nej, det måste jag stava fel. Ja, disciplinerad och kvick. Ja, det är klart. I och för sig, det är ju Biden de jämför med. Ja, jämförelsevis. Ja. Regeringen måste utbilda svenskar om kärnvapen. Va?
Ja. Ska de utbilda oss? Ja, vad kan de? Och jag säger så här, ska de utbilda oss så kommer det att gå fort. Ja. För den kunskapen tror jag går fort. Ja, det gick i dörren som... Ja, ungefär. Blicken blir stirrig, jag känner mig virrig var gång jag ser High Chaparral. Manolito, när jag ser Manolito. Nej, fel. Vadå? Monoliter, inte manoliter. Och jag som fick lite vad heter det, såna där flashar back till... Ja, de hittade en i Nevada här för ett tag sedan i varje fall. De gjorde ju det. Ja, de är lite läckra får jag lov att säga. Ja, det är lite spännande vad det kan vara. Ja, det vet vi. Jag ska visa det vad det är. Snart. Jag har min teori. Men de var tvungna att ta bort den där i varje fall. Jaha. För grund av den allmänna säkerheten och miljöhänsyn. Nu får du nog faktiskt förklara för mig. Ja, vänta. Titta på en film här. Ja, var det han som var där inne? Det är klart det var farligt. Ja, det är klart. Det är jättefarligt. Men du, vad är det här då? Ja, jag vet inte. Skulle de tycka att de där var fulare eller var snyggare än den där monoliten? Ja, men vad är det ens? Ja, jag vet inte. En typ av totempål eller vad man ska kalla dem. Stora som fan. Det står några människor där nere. De är pyttesmå i varje fall i jämförelse. Jättemärkligt. Ja. Men vad är de då, tro? Ja, jag vet inte vad de är. Tänk om det är en tidsresenär som har varit här och hjälpt till att rensa lite grann, tagit lite ödlor där nere i gångarna och så lagt upp ett bokmärke att jag var här. Du vet, man skriver på väggen inne på toan och så här, jag var här. Ja. Men så, det här är det klart. Ja, Stonehenge är ju monoliter. Och det finns ju liksom gamla sådana där saker. Men det finns en som har lite idéer här. Alltså att de här monoliterna, de härstammar från Arthur C. Clarkes Space Odyssey, alltså sån här gammal film. Där hade de såna monoliter i den här filmen. Men den här personen som har skrivit, han säger det här: jag tror att dessa monoliter har satts på platser där Q-initiativet eller militären tog ut den onda maktstrukturen på plats och placerade en monolit som en symbol eller signal om att den nya maktstrukturen är på plats och redo för att inträda i det nya imperiet. Nu vittnar den systematiska förstörelsen av den gamla. Och det är ju lite grann samma du säger. Vi sätter ett bokmärke här. Nu är det klart. Klart, färdig. Ja, det är ingen som har satt någon monolit i Sverige än, va? Nej, det är Finland har fått den. Grattis. Tydligen. Men inte Sverige. Ja, det står jättemycket text där, men... Jag kan ju tro att några är ju man-made. Absolut. Eller man-made, det är de väl allihop. På sätt och vis är de väl det. Men att någon har tyckt det var roligt. Men lite skoj är det. 21 så var det en man, eller stod 6 i Storbritannien, stod en man i apkostym bredvid en ny monolit. Och där står, där kan han ju stå. Ja, det kan han ju stå. Där står det 3 år och 3 månader och 3 dagar från 1 juli 2024. Alltså, jag påstår inte att jag förstår det här, för det gör jag inte. Nej, men jag tycker men det är lite skoj. Lite skoj är det. Jag vill ju vara en man, en människa. Kunna allt du kan. Det går fort. Ja. Människohandel. Ja, det blir nog ett större och ett större ämne. Ja, och om man tittar mer och mer på det så konstaterar man att det här är inget nytt fenomen. Nej gud, allt annat. Nej, och surrogatbranschen, nej, det är nog inget nytt fenomen det heller, men det betyder inte att det inte är otäckt, för det är det. Det kan de ju tycka. Vi kan kika på ett litet smugglingsförfarande, hur det kan se ut. Mel Gibson. Ja, han skulle komma med filmerna från Ukraina om barnhandel. Ja. Jag har inte sett till att de har kommit än, men vi får hoppas att han står för sitt ord. Ja, för det behöver nog ut och informera så. Här har vi i varje fall en ukrainare som har blivit tagen för child trafficking. Från en internatskola som plockar barn på tydligen. Om jag fattar det rätt. Usch. Lite fler exempel. Men Ukraina verkar vara ett bra ställe i alla fall. Om man ska
Om man vill ha sig ett barn av en eller annan anledning. Jag vill inte tänka på vilka anledningarna är. Nej, verkligen. Zelensky says Ukraine has lost track of some 200,000 children during the war. He made the statement during a visit to Bulgaria on Thursday. Mr. Zelensky says some of those children have been deported to Russia, while others might be in occupied territories. But ultimately, Ukraine is not sure how many of them are even still alive. Ja, han sa deporterade till Ryssland. Han sa inte stulna eller smugglade eller... Nej. Det är mycket barn som försvinner varje år. Jag undrar hur det ser ut i Sverige, för det står inte med här. Nej. Ja, USA är ju värst då med 800 000. Men alltså England som är ett så pass litet land, 230 000. Ja, det bor ju fler i London än vad det bor i Sverige, så litet Jo, är det men jag tänker jämförelse med USA där, eller Spanien. Nu har ju drottningar där, vet du. Ja, jag får ju dö. Och röja på sig. Nej, det gör hon inte. It's American cards with US postage stamps, as well as German and Dutch cards. So let's be clear. These postcards depict babies as products, essentially turning them into commodities available for purchase. And that's not just creepy, it's a stark reminder of how different social norms and practices were just a century ago. Alright, well, let's start off with a postcard that blatantly shows two babies next to a sign saying "A vendu" or "For sale." The caption of the top reads, "Jean who laughs, Jean who cries." At first glance, you might think it's just some quirky vintage humor, but my suspicion? We're looking at something far more insidious. These are actually advertisements. Still skeptical? Check out this next one. Modern Baby Bazaar. Free entrance. Trustworthy establishment. Does not fear competition. Everything is for sale. All you have to do is take. We don't accept returns. Do you find anything cute about that? The card is literally branding itself as a trustworthy establishment and emphasizes a no return policy. Is this trying to point towards something much deeper? Also note the Rex label at the bottom right corner. This indicates one of the studios involved in creating these postcards. They weren't the only ones, but it seems they had a role in distributing these cards. There could be a connection to Rex theaters and cinema. Ja, man blir nästan lika stum som när man lyssnar på våra politiker. Ja, men man får mer ont i hjärtat. Ja. Men alltså, man kan verkligen undra. Vad fan har hänt? Ja, vad fan har hänt? Ja, de här inga postgubbarna där. Ja. Och alltså, även om man kan titta på vykorten och tänka att det är bara för att göra lite fränt. När man ser de där korten på de där brevbärarna. Nej. Han till vänster, man ser ju. Ja. Det här är ju inte roligt. Nej, det här är inte något hitta på att ställa upp det där du gör ett fränt kort. Jag känner inte att det är så i varje fall. Nej, det är inte min känsla heller. Du, vi lyssnar på lite mer film. The orphan asylums and the orphan trains. The end results of the repopulation of the realm after the last reset. They tell us officially they ripped these children away from single mothers or impoverished homes for a chance at a better life. Yet there was so much abundance of these children in these orphan asylums that they were literally auctioned off. And then, of course, you see the large amount of child labor at the same time. And even in the newly founded America, orphan asylums and asylums built all across the country. The results of today's people with an amnesia of their true history. Perhaps the ancestors of the NPC bunch we know and love today. Question everything, friends. Orphan trains. Ja. Tåg för föräldralösa. Ja. Va? Ja. Alltså man blir bara liksom, man skakar på huvudet och kliar sig i skallen och undrar vad fan är det? Och sen det här med repopulation, alltså återbefolkning. Varför det? Vart tog de förra vägen? Vad har hänt? Ja. Vi ska få se en film nu. Det är den första filmen som är gjord av en kvinna. Den första spelfilmen gjord av en kvinna med en handling. Ja. Handlingen kan ju diskuteras då. Men... ja, det kan man väl lugnt säga. Och jag tycker hon är lite piffig så när hon susar runt där och viftar med sina armar. Och titta ut, där hittar hon en bebis. Oj.
Och så lägger hon den på det varma, fina, mjuka golvet. Donk! Ja. Och liksom... Jag mår illa. Så tar vi nästa, vi lyfter i armen och så släpper vi donk. Alltså barn hade inget värde, inget egenvärde på något sätt. Nej, alltså. ingenting. De var, som de sa i den förra filmen, arbetskraft. Ja, så var det nog. Användes för att återbefolka och inget mer med det. Nej, och gratis då. Mm. Ja, mat och husrum förstås. Det här är så bedrövligt så man får ont i magen. Och ja. Jag vet inte, jag kan inte hitta ord riktigt. Det fanns ju också, eller man tittar på sådana här olika filmer, så finns det väldigt mycket bilder på tomma städer. Den här kanske inte är något jättebra exempel, men jag har sett en hel del, jag hittar inte det i hastigheten, men städer som är helt, det är från Melbourne, städer som är helt tomma, de står där bara, städerna, och liksom typ väntar på att det ska komma folk och bosätta sig där. Jättekonstigt. Och sen hade vi det här med återbefolkning. Repopulation, alltså massvis med tidningsartiklar på det här ämnet. Ja, det är så konstigt. Det här är inget vi har läst om i skolan. Nej, och det här med New England Farms alltså. Att det glädjer att höra att det finns en långsamt växande återbefolkning av övergivna gårdar i New England. Vad är de vem övergav dem? Ja, och vart tog de vägen? Ja. Det här är så märkligt. Ja, det är bara som ett stort frågetecken. Ja. Fortsätt med det. Och sen så kommer vi till det här med baby farms. Ja. Då pratar de om att Delphi, alltså förmögna ogifta kvinnor. Om de är förmögna, varför ska de lämna in sina barn på en babyfarm? Ja, men det var väl skammen kanske. Ja, jag vet inte. Alltså jag tror att det ligger någonting annat bakom. Jag tror att mycket så här. Och det var helt tillåtet. Vad ligger där bakom då, tänker du? Jag tror att det är som i Ukraina idag. Du vet att du får betalt för att föda ett barn. Inseminering och så säljer du barnet. Ja. Jag tror att det är de här inga babyfarms handlar om. Nu sa jag vad jag trodde. Ja, men det var ju det jag frågade. Ja. Men det var alltså lagligt. Ja, det är det som är lite äckligt. Ja. Så länge man skötte sig och inte dödade barnen och skadade barnen. Så när det kom rubriker om det här, då var det när någon hade misskött sig. Ja. Hade gjort något brutalt, det fick man inte göra. Nej. Men i övrigt så var det lagligt. Ja, det här är så långt ifrån vad man tror är möjligt. Och här har vi då Amelia Dyer, baby farmer and strangler. Ströp på barn alltså. Ja, hon ströp på barnen. Då tjänade vi inga pengar på dem. Nej. Ja, och en del svälter dem till döds. Ja. Men så länge man inte gjorde det var det lagligt. Ja, det är så konstigt. Och sen kom vi till de här kuvöserna. Det är också någonting som är så märkligt. De här var ju med på världsutställningen sent 1800-tal. Där de låg på rad, de här kuvöserna. Ja, här. De låg på rad. Och jag menar, om ett barn är för tidigt fött, då ser man ju till att det är lugn och ro och ordning. En sån här kuvös kan du ju inte frakta med häst och vagn. Det funkar inte alltså, då. Det är jättekonstigt. Ja, det är så konstigt. Så jag undrar Man kan verkligen undra vad de använder som till någonting annat än att de skulle lägga sig och de var för tidigt födda. Kanske de kanske är kläckta där i. Ja. Om man ska vara riktigt konspiratorisk. Ja, men eftersom ingen har berättat om den här sanningen så måste det väl vara så. Att man kunde köpa ett barn på de här världsutställningarna från de här. Ja, det är så främmande. Ja. Det är så främmande. Och det här var ju också en tanke. Ja. Härstammar ju från en klonvärld repopulering från 1800-talet. Ja. Jag har inte sett den här filmen. Men jag tror jag slänger över en länk till den på vår telegramkanal. Så jag har inte hunnit med att sett den alltså. Och kan det vara så? Kan det ligga någonting? Att det Man kan undra. Ja. Verkligen. Och så ser vi typ 60-tals tecknat. Där har de också de här. För det var kålhuven hon dansade upp bebisarna ur. Mycket kålhuven är det. Ja, kålhuven var väl flickor. Jag kommer inte ihåg vad pojkarna hade för grönsak.
Och kåldockorna, det fick aldrig mina flickor. Nej. Jag vet inte varför. Nej, jag det var nog för att jag var så smart. Ja, alltså, jag har aldrig haft uppe på diskussion överhuvudtaget. Men varför heter de kåldockor överhuvudtaget? Var kommer idén ifrån? Ja, det kan vi ana. Ja, det kan vi. Inte mycket mer än For the last reset, there was a push for the repopulation of this realm. And the art in the mainstream narrative always has a way of softening the darker side of things. So at the same time as the orphan trains, the orphan asylums, the mass amounts of orphan children, there was a massive population push. And then there was the Cabbage Patch Babies. Again, I believe it's showing you the lighter side of what had to be done after that reset, a population decimated. I can never get over how unsettling these postcards from that time was. Strange when you used to ask your parents where babies came from. They would say either a stork or from a cabbage patch. Even terms of endearment referred to as my cute little cabbage, and many other strange cabbage-related names. Perhaps birth certificates with the Cabbage Patch Kids were just a throwback to the past. And this lady here, Farmer Jane, does she not have the creepiest look on her face ever? Just happily filling up today's harvest, just pulling buckets of babies from the well. A jolly time this Christmas for who? Not me, not those babies. So they had a rush to repopulate across the world, symbolized in these postcards. Yet at the same time, we have orphan trains and orphan asylums jammed packed with unwanted children. Once again, the narrative doesn't make sense. Were these factory-made babies, cloned babies, passed off to the public with cute little propaganda postcards? Don't forget about the incubator babies, also being grown at the same time. You know, carnival barker turned fake doctor, miracle worker, just making sideshows of premature babies at World Fair for the betterment of the children, for sure. Question everything, friends. Sen har vi massa annat spännande. Ja. Byggnader som inte är av denna värld. De är så stora och de är så fina. De är ju såna här utställningar då. Men de är så stora hus. Ja, titta på hon kvinnan där nere på högerkanten med den typen av kläder. Så det här är ju inte nya bilder. Nej, nej. Sekelskift 18-19 är det väl typ. Ja. Men de är ju så små. Människorna är ju så små. Vilka har bott i de där husen? Framförallt vem har byggt de där husen? Alltså det är så häftigt. Det är superhäftigt. Och här ska de renovera ett hus också. Ja. Och det här tycker jag är lite... Nej, väldigt konstigt. Ja. San Francisco världsutställningen då 1915. Mm. Och det enda som är så likt sen 100 år senare. För det andra är San Francisco 2023, så drygt 100 år senare. Då. Det är den där lilla runda byggnaden i mitten till höger i bild. Och resten har de liksom borta. Fast det var det här med bränderna också. Ja, just det. Stenhuserna brann ju ner. Och varför brann inte just den där lilla runden ner då? Den står i vatten. Ja, kanske det. Nej, jag vet inte vad jag ska tro. Det är mycket vatten överallt på den andra övre bilden. Jag tror våra historielärare inte hade lärt sig historien. Nej, det tror inte jag heller. History is all a lie. Remember all the great fires? We had one in 1888, 1889, 1890, 1891, to name a few. Don't you think that's strange? There is a theory that claims that these were not actually natural disasters, but rather part of the Great Reset, and to cover up the Tartaric Empire. Now, the reason why many believe this is because things that don't naturally catch on fire were suddenly extremely flammable. Stone, granite, and what caused some of these fires do not come as a logical and plausible explanation. Did you know that they tried to justify a huge spread fire on a cow kicking over a lantern? And people believed it. Of course, fire can 100% spread very rapidly and can start from little to nothing. But many people are finding it hard to believe that this was a repeated yearly coincidence. These fires in the 18 and 1900s caused the eradication of historical buildings, statues, and history books, and is believed that they purposefully did this to tell us a completely different story, hiding the truth of the power we hold as a collective. Ja, nu har vi klurat. Alla pratar ju om mitten av juli. Ja. Att det ska vara något jättehäftigt då. Och framöver lite efter. Ja, alltså. Men där någonstans ska det börja. Eller ja. Börja kan ju diskuteras då. Börja. Ja. Vi har undrar som sagt.
Vad kommer att hända? Eller vad kommer att hända kan vi inte fråga, för det kan vi inte få något svar på. Men universum kanske har lite tricks att berätta för oss. Ja. Från mitten av juli och en tid framöver där. Mm. Dam i stav. Tåsvärd. Oj, det har redan rasat. Ja, jag har inte kommit in i juli. Då var det mitten av juli vi pratade om. Riddare i stav. 3 i svärd. 4 stav. Mycket stav. Ska jag försöka se om det kommer. Oj, vänta lite. Det var väl själva den. Peta ihop det lite så. Ni ser ju att det är tornet där uppe och att det är 3 i svärd där nere. Så där då. Ja. Dam i stav. Handlingskraftig kvinna. Något eldfängt kommer att hända. Ja, det är mycket stavar alltså. Ja. Stav är ju ett eldtecken och det är ju action. Ja. Men vi ska ändå tänka på att ta det lite lugnt nu. Stressa inte iväg. Invänta lite grann här. På 2 i svärd där känner jag. Luta dig tillbaka och ta det lite lugnt. Jag tänker att det är lite hemligt. Ja, det kan det också vara. Men det jag tänker på här uppe, tornet. Någonting har redan rasat. Tornet står ju för att någonting rasar och ska byggas upp på nytt. För det har varit en dålig grund. Det är byggt på en dålig grund och ska byggas upp igen. Då tänker jag, om du tycker något annat, att det har redan rasat. Och det är nog dags att bygga upp på nytt. Nu har vi honom där. Eldfängd, ung typ. Som tänker att nu kör vi. 3 i svärd. Det handlar ju om en splittring. Någonting splittrar. Det finns någonting och så kommer det någonting in emellan. Ja, för jag tror så här. Jag känner att det kommer att rasa någonting rejält. Och det här är dåtid i förhållande till den 15 juli tänker jag. Ja. Jag tänker inte att det här har hänt än. På gång att hända. Ja, men vi är bra nära för jag tror första är om 3 dagar på måndag. Och det kommer att bli action, det kommer att rumla runt rejält. Och då gick åskan, så det fick vi bekräftelse på. Och det kommer att störa oss så otroligt mycket så det kommer att bli väldigt delade känslor. Kan det vara en version som du Ja, det absolut. Det handlar ju om tankar och ord. Och någonting kommer emellan och klyver. Och det kommer att bli mycket diskussioner, mycket människor som har delade åsikter. Ja. Än mer än idag. Ja. Kognitiv dissonans tror jag det kan stavas också. Ja, det där kortet skulle kunna stå för kognitiv dissonans faktiskt. Ja. Ja, men ändå är det lite positivt här. Ja, gud Jag har nått fram till en miniportal. Ja, och den hör ju ihop med det här kortet. Den förtydligar ju där. Så absolut. Och när vi har släppt på det där hemlighetsmakeriet där som hon håller och sitter och trycker på. Så är det dags att ge sig iväg på nya äventyr. Det är hög tid till och med. Ja, det tror jag. Absolut. Nu får du nog köra vidare lite. Det får jag göra. Ja, där vi ska se saker på ett annat sätt. Absolut. Ingen snack om saken. Och det handlar om mycket strategi. Har du något att tillägga? Nej. Kör på. Vi börjar närma oss någon form av slut på alltihopa. Ja, 9 i stav. Också eldfängt. Närmar oss slutet. Kämpa på. Vi får stå stadigt och kämpa på en stund till. Ge er inte, säger det kortet till mig.
Och sen har vi nått slutet. Ja, och om du tittar här. Du har bara snabba tecken. Du har inte ett enda mynt. Du har inte ett enda bägarkort. Det är bara stav och svärd. Och det är snabba ryck. Det händer saker hela tiden. Sen har vi fram till... Världen är ju slutet på hela leken. Ja. Så cirkeln är sluten, sen kör vi igen. Cirkeln är slut, så den är bara att börja om igen. Repopulation. Ja, ungefär. Nej. Great reset and repopulation. Ja, nej. Ja, fast det känns ju så. Det känns ju så att det händer så mycket nu och det bara ökar. Och det blir tokigare och tokigare. Och jag menar den här presidentdebatten, eller vad vi ska kalla det för. Det var ju bara ett skämt. Det är ju så galet allting. Så måtte det vara precis så här. Måtte det vara så galet som det. Ja, det är det. Det vet vi. Nej, det vet vi inte heller faktiskt. Nej, man vet inte vad man ska tro om någonting. Man vet verkligen ingenting. Nej. Och det är ju det som jag alltid har sagt när det gäller alla ämnen. Nej, gubben. Kom. Eddie Lincoln. Så. Alltså, ju mer man får reda på, ju mer vet man att man inte vet. Ja, men så enkelt är det. Ja, men så är det ju i alla ämnen. Och sen är det ju så här att man måste ju stå där man står. Och ja, man tappar vänner. Ja, och man kanske har fel ibland. Ja, det kan man också ha. Ja, det får visa sig. Det får visa sig väldigt tydligt. Och det är varken du eller jag är speciellt svårt att erkänna att oj, jag hade nog fel. Det händer för jämnan. Ja, ska vi ta ett sista bara så här, en känsla? Ja, lite känslosamt är det. Ja, det har varit lite känsla. Det är det enda bägarkortet. Men det där känns bra. Jag tror att vi har en väldigt spännande sommar. Lite ups and downs och allting. Men det får vi ta. Men du vet, Oskar gick precis när vi pratade, så jag är helt säker på att det här blir skitbra. Hörrni, tack för att ni lyssnar. Tack för att ni tittar. Tack. Vi är tacksamma för alla glada, goa kommentarer och fina mejl. Och Christian, jobba på med det sista jävla mejlet nu, för nu vill vi... Vi lägga ihop, för nu regnar det. Ja. Ska vi ta oss en liten tacotallrik? Det får vi göra. Ja, det gör vi. Ha det gott, trevlig helg. Hej. Bruce. Mm.